Jag ska förklara varför det här uttrycket inte är ett polynom. Och anledningen, det är den här negativa exponenten. Det måste så vara att jag skriver svar. Exponenterna. Hos ett polynom måste vara ett naturligt tal och vad är det? Jo, det vill säga det måste vara ett positivt heltal eller det kan vara noll. Det vill säga ett positivt heltal eller noll. Så det kravet här är ett negativt tal. Och det får det inte vara.